Johan Falk heter jag. Det här är en ny video om kursplanering.se, en sajt där du kan sköta kursplaneringar och förhoppningsvis spara en hel del tid. I den här videon så tänkte jag visa hur man kan skapa ett schema som man häller in sitt kursupplägg i. Förra videon så gjorde vi ett kursupplägg. Det här är bara en demogrej med 7 olika moment och totalt 9 lektioner. Och nu tänkte jag skapa ett schema som man kan hälla in den här planeringen i. En av vitsarna på kursplanering.se är att du kan ta en planering och använda den flera gånger. Så att liksom, du gör en planering eller ett upplägg och så kan du uppdatera den och göra små justeringar som blir bättre och bättre. Och så häller du in dem i nya scheman och får liksom, planeringar efter det. Då. Så år efter år kan du använda samma om du skulle vilja. Sen vill man förmodligen ändra kanske lite mer än så. Men ändå. När man gör scheman så heter det på kursplanering.se att man gör ett kurstillfälle. Det är alltså ett tillfälle då man ger en kurs. Själva kursupplägget hör till en kurs. Liksom det här är för matte 2B. Och sen så håller jag matte 2B kanske 2 gånger under ett år. Eller mer eller mindre sådär. Och varje sånt tillfälle då håller kursen kallas för ett kurstillfälle. Så det här kan vara matte 2B med gruppen A, B, C. Så jag håller med en viss klass på skolan. Vill jag kan skriva en beskrivning. Säga att det här är för ekonomieleverna som läser år 2 på Rudbeck i Sollentuna eller vad jag nu vill. Scrollar jag ner så har vi lite metadata. Man kan ange nationell kurs som det här kurstillfället hör till. Det måste man inte. Det är viktigast när det handlar om resurser för det är de som man vill ska vara mest sökbara. Men jag lägger till här ändå och säger att det här är matte 2B. Lägg till. Bara. Så. Nu har jag gjort en liksom ett tomt schema, ett tomt kurs tillfälle. Och här kan jag då börja lägga in lektioner för att skapa mitt schema. Och läser man allt det här finstilta så kan man se att det går att skriva in lektioner enligt viss syntax eller på ett visst format som kan se ut så här. 2013-02-04 8:20-60 minutes står det. Det här är engelska. Det behövs för att sajten ska kunna tolka det här. Så här skulle jag då kunna förhandskriva in alla mina lektioner när jag vill och det är lite jobbigt. Och istället så använder jag som tidigare ett kalkylblad till min hjälp. Så jag tar fram ett kalkylblad. Och sen så tar jag och skriver in här datum och tid. Vi kan ta idag 2014-04-14 och så säger jag 8:20 börjar lektionen. Och nu har jag knasat lite med formaten på min i mitt kalkylblad så jag får redigera. Markera hela tabellen eller hela kolumnen så högerklickar jag och säger format. Det behöver du förmodligen inte göra men kanske behöver du göra så jag visar det. Formatera celler. För jag vill med tiden också, klockslaget. Ska vi se här. Time eller date kanske. Kommer jag vilja ha datum och tid. Här har vi någonting fint. Den tar vi. Förmodligen kan man göra något liknande med tid också. Men vi tar datum, det här, år, månad, dag, klockslag. Klart. Där, så får man se hela konkarongen här. Och så skriver jag längden här. Och då är jag lite listig och lägger till ett kommatecken först. Så jag skriver kommatecken, så jag mellanslag för jag tycker det är snyggare. 60 minutes, till exempel. Så här är på sätt och vis då gjort min första lektion i schemat. Så kan jag skriva in igen, 2014-04-15. Då kanske vi har en lektion som börjar 13:30. Så. Och den är också 60 minuter lång. Jag kan skriva på ett antal olika sätt. Sajten kan hantera det mesta som är skrivet på engelska faktiskt. 1 hour kan vi skriva där. Och sen kanske är dubbelpass. Vi har 2 timmar i rad. Men då är det smart att dela upp det i 2 bitar. För när jag häller in planeringen sen. Eller upplägget. Så får jag 2 stycken moment där under de 2 timmarna och det är inte så dumt alls. Annars blir det lite skevt i planeringen. Så det rekommenderas. Håll varje lektion som du skriver in här ungefär lika lång. 2014-04-15 14:40 kan du skriva här då. Och den är 50 minuter lång. Minutes där. Och sen har vi en lektion till på torsdag kanske. 2014-04-17 och den är 10:20. Vet jag. Någonting sånt. Och den får vara 55 minuter. Så.
Det kan man tycka blir ganska jobbigt efter ett tag att liksom skriva in alla de här grejerna fram. Men det behöver du inte. För kalkylblad är så fiffiga att man kan göra så här. När man har liksom en standardvecka uppskriven så kan du säga lika med här nere. Så jag tar den här, måndagslektionen, plus 7 dagar. Enter. Så får du 2014 04:21. En vecka senare, samma tid. Vi kan ta den här. Den ska vara samma som den. Så kan vi ta dem och kopiera. Och sen klistrar vi in så här. Paste. Så har jag gjort nu ett antal veckors lektioner inskrivna. Jag kan förstås gå in och ändra de här om det är så att vi har studiedag eller vad det nu kan vara. Men här har vi liksom en skön utgångspunkt i alla fall. De kan jag sedan ta när jag känner mig nöjd med det här. Högerklicka. Kopiera. Gå in till webben. Klistra in det här. Så kan vi se. Vi har fått alla lektionerna. Så här kan man tycka, men det här ser ju trasigt ut med liksom de här tabbarna och grejer. Men det spelar ingen roll. Det kommer datorn förstå. Lägg till. Och så väntar man. Så har han lagt till nu 13 stycken lektioner. Säger han. Då säger han, du har ingen lektionstitel. Här är datum och tid. Vecka 16, 17, 18 och en dag vecka 19 här. Så har vi skapat ett schema. Det finns olika sätt att göra det här, liksom upprepa lektioner och grejer som man får scheman på webben här också. Men jag skulle rekommendera faktiskt att du använder kalkylblad, för det tycker jag är smidigast i alla fall. När du gjort det sen så kan du ta och markera alla lektioner. Och säg, ska vi se, under avancerade åtgärder. Fill with an outline, det betyder fyll med ett kursupplägg. Så väljer jag ett kursupplägg av alla kursuppläggen som finns. Till exempel då Johans demokurs. Nästa. Så tar jag mitt upplägg heller in i de här lektionerna, de här planeringen. Så kan vi se här nu. Har vi fått. Första lektionen heter Välkomna till kursen. Nästa heter Diagnos. Kursinnehåll och hur bedömning fungerar. Sen reservlektioner för introduktionen hade jag 2 stycken. Så jag skulle vara 2 lektioner långt. Introduktion, reservlektioner. 2 lång. Så har den tagit hänsyn till det här. Så att vi har 1 av 2 och 2 av 2 här. Sen kommer nästa grej igång här. Korrelationer och samband. Bam, bam, bam. Här igen. 1 av 2. 2 av 2. Så har vi tagit upplägget helt in i schemat och vi blir glada. I nästa video ska jag visa hur vi kan utöka de här avsnitten eller momenten. Göra en beskrivning och resurser och sådana saker. Och sen ska vi kolla på hur vi kan hantera den här, eller administrera planeringen, liksom knuffa lite grann i den, byta ut saker om vi skulle vilja det. Men vi ses i nästa video. Hej då!